Hej allihopa! Här är en kort video om tidsplanering under själva provet. Alltså när man sitter där i provsalen. Jag har gjort två videor om saken tidigare, men de börjar bli gamla och mitt tänkande utvecklas. Så det jag säger nu, det speglar mitt tänkande nu i oktober 2022. Under provet så börjar tidsplaneringen egentligen någon minut före provtiden. Jag ser ju till att jag har satt mig i god tid, jag har kommit in i salen så att hjärtat har slutat picka och så vidare. Så får vi se framsidan på provhäftet. Det är någon minut innan vi får börja fylla i det. Och då ser vi ju om provet avser verb eller kvant. Och nu handlar den här videon om kvant. Jag har ju redan gjort service på mina pennor, jag har lagt allting i ordning, jag har mina linjaler framför mig. De ligger med startpunkten på linjalen till vänster. Jag håller pennan i handen. Jag tar bort den grova pennan 0,9 mm för den använder jag bara till verb. I min klockvideo där beskriver jag hur jag nollställer min klocka för att starta den på sekunden när vi öppnar provhäftet. Så jag kommer att ta järnkoll på tiden under hela provet. När det gäller kvant så gör jag provdelarna i den ordning som de kommer i provhäftet. Momenten är ju den ordningen. Att ju längre fram vi kommer så går det åt mer tid per poäng. Tvingas jag gissa på slutet så kanske det blir en enda TTK-uppgift som jag inte hinner med. Men det motsvarar då tiden för tre stycken XYZ-uppgifter kanske. Så därför är det för mig väldigt klart att jag gör uppgifterna i den ordningen så att de kommer på provet. Och dessutom, genom att göra uppgifterna i rätt ordning så minskar jag också sannolikheten för att jag fyller i fel i provhäftet. Jag börjar alltså då med första uppgiften i XYZ. Och i nedre vänstra hörnet, där skriver jag klockslaget. Och det är såklart då 00 minuter. När jag gjort uppgift 12, det är sista uppgiften i XYZ, då skriver jag ner vad klockan är. Och på samma tid så antecknar jag tiden i provhäftet för första och sista KVA-uppgiften. Och det här upplever jag inte alls som en stress, det är en trygghet att jag vet hur jag ligger till. Mitt mål det är nu mer att göra XYZ på 7 minuter. Tidigare så strävar jag efter 6 minuter, men för mig, det är alltså för mig, var det för riskfyllt. Det gick för fort och det blev för hafsigt. Alla finner ju sin egen takt och för mig är 7 minuter en bra balans mellan risk för slarv och snabbhet. Men jag vet att jag räknar fortare än vad de flesta gör. Och de här 7 minuterna, de rymmer inte reservtid för uppgifter som krånglar till sig för mig. Om jag känner mig osäker på en uppgift, så svarar jag i alla fall. Men jag sätter ett stort frågetecken över uppgiften för att ta om den om jag får tid över. Och det brukar jag få. Jag för över uppgiften till svarsblanketten ett uppslag i taget. Och eftersom XYZ, KBA och NOG har 4 uppgifter per uppslag, så blir alltså 4 svar på raken till svarsblanketten. Att föra över svaren till svarsblanketten det är lite riskfyllt. Så när jag gör det så talar jag högt för mig själv men tyst så att säga. Jag säger varken A, C, D, B eller vad det är, men på ett ljudlöst sätt. När jag är klar med XYZ så går jag över till KBA. Och där har jag samma metodik som för XYZ, skriva upp starttid och sluttid. Det är med den järnkoll som jag vill ha. Därefter så kommer NOG och det är lite annorlunda. Uppgiften är sådana att ofta är det möjligt att snabbt utesluta några alternativ. Men det kan vara kämpigt att välja mellan alternativen C och E till exempel. Och då är ett råd. Det är att om tiden är knapp så markerar man väl då det alternativ som verkar vara rimliga. Man gör en smart gissning. Jag fyller i svarsblanketten då och så markerar jag med ett stort frågetecken då i frågehäftet. När jag är klar med NOG så brukar klockan stå på ungefär 23 minuter. Vad det nu står på så skriver jag upp det i provhäftet. Så till DTK. Det tar en hel del tid och mitt arbete med DTK det har utvecklats med året. DTK är speciellt i det att jag kan välja mycket tid jag ska lägga ner på en uppgift.
Ja, lite mer tid gör att det blir lite bättre mätt och lite sannolikare för att svaret blir rätt. Tricket med DTK, det är lätt att säga, det är att göra rätt i första försöket. Alltså att jobba långsamt men jobba rätt. Och det här talar jag om i de videor jag gjort om DTK. De fel som jag får oftast, det är för att jag svarar på en annan fråga än den som egentligen ställdes. Jag försöker lära mig vara extremt noggrann när jag läser frågan. Jag ska ge ett exempel på hur det är möjligt att variera insatser på sitt arbete beroende på vad klockan är. För det är en vanlig uppgift som ser ut ungefär så här, att vi har 4 svarsalternativ och så får vi veta en massa konstiga villkor. Vilken av de här städerna har en folkmängd som är över 100 000, där det regnar mer än 18 mm och så vidare? Då gör jag så numera att om det första villkoret sorterar bort 2 av svarsalternativen, ja, då undersöker jag inte för de svarsalternativen, om i det här fallet då hur regnmängden var. Då tittar jag bara på det för de alternativ som är kvar. Och det kan verka väldigt slarvigt, men jag tycker att det blir alltid rätt när jag gör på det sättet. Och jag spar flera sekunder på att inte undersöka onödiga, omöjliga alternativ. När jag är klar med DTK så är förhoppningsvis några minuter kvar. Och vad ska jag göra då? Jag har gjort en video om vad man ska göra om man är helt vilsen. Kolla gärna. Den heter Panik måste gissa och jag har en länk i filbeskrivningen. Jag tycker att man ska jobba precis hela den utsatta tiden. Det finns de som sitter och viftar med pennan under de sista 5 minuterna. Det tycker jag är alldeles fel. Utan man börjar väl med att kolla att svarsblanketten har blivit ifylld korrekt. Alltså att svar på blanketten är samma som i häftet. Och ska jag naturligtvis kontrollera de uppgifter jag markerat med frågetecken. Dock är det faktiskt så att de frågetecksuppgifterna, de är oftast rätt, har jag upptäckt. Det gäller att utnyttja tiden men inte utnyttja den för mycket. Det har hänt mig att jag har fått som panik den sista halvminuten. Jag tycker att ett svar verkar fel och så ändrar jag. Och jag har då ändrat från rätt till fel. Så min regel numera, det är att ändra ingenting under den sista minuten om jag inte är supersäker på att det ska ändras. När provtiden har gått ut så samlas proven in. Och då beror på vilken plats man har fått i skrivsalen. Har man otur så är man då närmast vakten och då lämnas provet in med en gång. Har man tur så sitter man längst bak. Och då får man kanske 2 minuter att vila sig innan provet lämnas in. Och då kan man använda de 2 minuterna till att försöka memorera svaren. För oss amatörer är det svårt att minnas 40 svar. Men 10 svar, det minns jag ganska lätt. Och då kan jag då skriva upp det när jag kommer ut ur salen. Och sen kan jag då jämföra det med de facit som den kommer att publiceras. Allt stöd som jag får genom att du prenumererar, det är mycket, mycket välkommet. Tack för det. Prenumerera gärna om du har den möjligheten. Tack igen och ha det bra. Hej då!